Så då ska jag visa lite vad jag har för airsoft-vapen hemma, det jag brukar spela med. Faktum att jag spelar faktiskt med allihopa. Jag har med mig alla i alla fall till spel, så får jag se vad jag blir sugen på det. Men vi kan börja från denna hörna. En M4. Den har faktiskt ingen aning om vad det är för modell på den. Jag köpte den bara efter, jag spelade en gång, så köpte jag den för jag tyckte det var så jävla kul. Så jag bara, okej, punga upp 2000 spänn, så klart. Har vi den? Den skjuter riktigt bra, gör den. Väldigt rakt och långt. Ja, nu ser jag ju lackat om det lite, va, men. Ja, det låter det bästa. Alltså hela bössan var ju så här innan. Det lackade jag själv, för den var ju svart. Samma med den, men nu är den grön, skitsamma. Det här har jag lackat om igen då. Eller lackat om. Det är faktiskt en vattenfast tuschpenna. Det kanske man ser om man kollar noga, så om inget man tänker på. Så är det ficklampa här under med laser. Så. Det lät så mycket mer med denna. Strike-sikte, 4x32 tror jag det är, och jag blir osäker på det. Men, ja. Ja. Jag vet inte vad ska jag berätta om den. Det är ju, ja, skjutbar kolv, stock eller vad fan man säger. Självklart, som det är på alla. Batteriet sätter man här bak, i ryggen på den. Jag vet inte fan. Mantlar för hoppen sitter ju där. Tillbaka med den. Så. Klart. Ja, det var vad jag hade att säga om den. Alltså, jag vet inte. Jag är ju sämst på det här med filma och så, men jag tänkte bara skojs skull för nyblivna airsoftare som är sugna på att se lite grejer och olika kör med. I alla fall, här har vi G36an. Den köpte jag faktiskt, hade ett halvt spel, så här rasade allting invändigt. Dreven gick, motorn brände. Fan vad var det mer? Eller ja, det var ju det som rasade. Jag bytte ut motorn till snabbare, starkare drev, bytte precisionspipa och en 120-fjäder. Men jag bytte tillbaka till 100 för att kunna köra CQB på den igen. Och det som är så bra här med, ja, vi kommer till det sen. Nytt sikte, aldrig kört, inte ställt in det ens. Samma här, lampa. Smack, smack. Ljuddämpare. Lättavtagbar. Ska se om jag hittar den. Där. Så liksom. Det är en sån klickfunktion. Kanonbra. Vad var det jag skulle säga? Ja, just det. Jag ska ställa hoppen. Där då. Inga problem. Vikbar koll. Har ju alla G36. Så sett. Det som är med denna, SLV heter denna, en lite billig variant. Men som ni ser, det här hålet, oj, det hålet där sitter en liten insexa. Där kan du faktiskt ställa trycket på fjädern. När jag satt i 100 fjädern så gick det inte som CQB, skruvade jag ner den och då fick jag en CQB. Kan skruva ner hur mycket jag vill och hur lite jag vill. I alla fall, här har vi, vi ser, ja men det är bara en hand där. Så duktig jag, vet du. Så. Där kommer det. Siktet på den. Jag håller upp den istället. Ser man lite bättre kanske, vet inte. Ja, det är väldigt dålig fokus här. Så. Rött. Har så rött gulligt där då. Ska vi se. Har vi. Fan, ser ju ut ett skit här. Så då. Där kan man grönt också om man vill det. Så att. Då gör man bara så att. Ja, bra lampa mitt i vägen. Fan vad svårt det var. Ja. Så. Håller man bara in den, stänger man av. Så. Och så mitt nya. Ja, G36an. Prisvärd. Alltså, den är guld värd. Jag älskar att spela med den. Sen har den här lilla nykomlingen. ARP9. Jag har aldrig spelat med den, fick hem den nyligen. Jag vet inte vad man ska säga om den, alltså. God.
Fan vad underbar de är. Den är riktigt snygg också. Så det är sånt 9 mm pistolmag. 300 kulor rymmer detta i kalvmagget. Sen finns det ju extra mag att köpa till som rymmer 60 bollar per mag tror jag. Skjutbar kolv här med. För att ja, det här blir ju jävligt bra. Skitsamma. Så ja, där sitter det. Rätt längre. Safe. Avtryckaren är elektrisk också. Så att ta det på semi. Här, du behöver gå tillbaka hela vägen. Det räcker att du står där. Så skjuter du snabbare rörelser. För att väg kulorna bättre. Då är du safe. Där är du auto. Såklart, den väger ingenting alltså. Det är som en pistol, du kan liksom latcha runt med den hur du vill. Sen så har den ju så som många andra GOG-bussar har. Det är ju på singel. Avlossar ett skott, håller in i 10 sekunder. Släpper, sätter den på outläget. Så får du 3 burst. Det är riktigt nice. Så en, där är ju ja, som sagt, jag sa i en annan video, batteriadapter. Jag fattade inte det först när jag köpte den. Så jag trodde det skulle vara lampa där och så lasern där då. Men här är det ju ja, ingenting. Och här sitter ju en liten laser som pekar ja, lika snett som det ser ut på bilden här. Så pekar den typ. Så det är egentligen bara en batteriadapter med lite laser. För det ska se fräckt ut. Och så har jag ett annat rödpunktsikte här. Jag kan få upp det. Ja. Så ungefär kan sitta här. Sätter vi på det. Sen är det här. Där. Finns det massa olika lägen att välja mellan på det här siktet. Du kan ha det på den. Du kan ha det på den. Det. Ja. Det ser ju väldigt dåligt i kameran här nu. Ska se om det hjälper om man vrider det till grönt. Om det syns bättre då kanske. Nej, det är skitsamma. Ja, ni fattar. Så är det med den. Grejen med denna är... Alltså, det är många som kan tycka det är störande. Jag gör inte. Ska bara få på linsskyddet. Magget. Fast man är filterna nu. Magget, nu trycker du in det. Så ser ni den. Den ska klicka tillbaka. Lite alternativ gör det. Så klappa till magget underifrån eller tryck upp det. Hårt. Sen är det samma här. Mantelrörelse. Får ställa hoppen. Har vi där. Så. Men när du släpper manteln så åker den. Eller skenan tillbaka. Så den måste du hålla in när du ställer hoppen. Vilket jag kan tycka är lite småtråkigt. Quick change fjärde på denna. Vet jag inte om det är troligt. Ja, tror inte det gärna. När du ska in batteriet i denna så drar du loss hela stocken. Så. Och så har du en liten knapp där om du lossar. Och där inne sätter du ner det så är det lite kort så. Det är väldigt trångt med ett ganska långt 7.4 lipobatteri. Det jag har hört på videos som jag har kollat och rekommenderar dem ett 11.1 batteri. Det är bättre respons i bussen och sätt lite mindre då så du får plats med det. Så. Se bara in med den här saken. Oj, fel håll till mig. Fan, det går inte bra när man skriver en sån här review. Han är inte van vid det alltså. Jag har ingen som helst filmerfarenhet, vilket ja, märks antar jag. Men det skiter vi denna gång. Ja, nu ser ju allting går ju bort. Vänta lite. Nu får ni hänga kvar lite i bananbordan. Så där. Så. Släpper vi ner. Släpper ner den. Så då. Klickar vi till. Sitter den där. Den har ett jävla gött sound också. Den kickar riktigt bra, gör den. Det är den. Sen har vi den här. V17 custom. Den har också målat, den var silver innan. Men ja, jag såg en annan kille på banan som hade svart. Jag tänkte, fan det var mycket snyggare alltså. Så att ja, jag drog på en svart. Där. Ser ni, 2 prickar. Auto. Single. Den är skön som fan.
fiberoptiksikten eller vad man kallar det. Som ni ser. Väldigt dåligt ljus här. Skulle ha haft lampa på kanske. Men... ja. Sen har vi den här. G17 Stark Arms. Går inte att få tag i delar till längre tyvärr. Den var det semi. Riktigt fin. Det är min favoritpistol. Men jag är lite rädd så att den spelar åt med allt för mycket. Utan det är den. Och så kommer vi till Sig Sauer P226. Den är riktigt fin också. Sjukt skön att hålla i. Visat alla de här pistolerna i en review innan. Ja, som sagt. Så får vi åka hammaren. Ladda, skjut. Det är inget mer än det liksom. Nej, så har vi Sig Sauer P226, G17 Stark Arms, G17 VESE. Oh shit, hör på. Jag vet inte hur jag andas här. GOG APR9, SLV G36, M4, någonting. Och jag har försökt ta isär den M4 och kolla vad fan det, om det står någonting i den, men det gör det inte. Så att, yes. Det var det. Gilla om ni tycker om video. Tack, hej.